alla aktioner har de ju en mäklarkare. Det är ju han som säger vad de ska sälja. Men han ska du inte äga, det finns en gammal regel. Säg med han ska sista ordet ha. Nu ska vi börja på, och jag är rapt i slå, så ni ska ropa så mycket som ni har. Om trosan den gästår, ska du gå ta en klor, får du ropa nästan allt vi har. Ja, om du bjuder kan du mot betala, men det finns säkert nej som ropar nej. Visst, det går ju bra, och det kostar inte en av, så du ska ropa allt vad du vill ha. Ja, nu ska vi börja på med auktion. Helt fel sedan i förgården och ropa mycket i namnmälan. Men här är ropa bak i titta, här slår jag fast och får ni betalt där som råkar ut. Jag är väl läser upp igen vad jag skriver i här protokollet. Avisionsprotokoll fört vid avision på Lösöre hos före detta bonden Johannes Österbom. Onsdagen den 14 juni 1892. Och känd och säker köparen som ska beviljas anstånd med betalningen till Michelsmäns måndag. Och det är ju Johannes som har auktionen så att han ska ner pengar. Jaha. Det är bara prima saker vi ljuder utav den där jämnar idag. Så du heter Exember och Hannes, lite för ni med hejmare. Det är bra, bara bra saker vi säljer. Sen igen har jag ett trifot. Vad får jag för trifot i? Fem bjuder jag. Det var bra början, sammanlagsskåpbit och första gröt för att det var tog. Fem du vill ha trifot i. Han må nu bara ha två ben, Hannes. Två ben är för en tjena lite. Det har ju allting. Och tänk vad du springer bak i. Då måste få en alkohol. Har inte haft tre ben så ger inte en trifot. Det var ni för att förstå. Ja, men skoja en källgar och gompa. Nu gäller lite åter och heter det bejnet. Precis som det ska vara. Jag älskar till sex ben. Jag var med två ben. Alltså tre ben på ben. Sex ben det blir för trifot. Sex ben första. Sex ben norr och tre gånger vågorna. Gälla mig är det sex ben. Vem vi är uppe? Jag var